var jättesöt då. Du kände som en typ en liten son till mig när du hade puffarna på sådär. Men det var så gulligt att ha på sig puffar. Jag kände mig verkligen som när jag var... Ja, men det kändes som det här ungen, den här lilla killen måste jag ta hand om. Det var lite så jag kände. Alltså, jag fick lite så här faders. Men du är ju snart redo för barn. Ja. Du är ju halvvägs till 50 snart. Ja, jag vet. Och fy fan, jag är halvvägs till 44. Varmt välkomna Skåne till en helt ny video! En helt ny värld på 37! Nu ska vi podda. Fan vad trevligt att ha er tillbaka. Ja. Ni fick en podd lite så här snabbt om fan. Vi släppte ju nu torsdag så nu släppte vi söndag. Ja. Och när ni lyssnar på det här så finns det faktiskt Europaresan ute med. Den första delen, ja. Första delen finns den är fucking ute då. Den är ute. Så in och bara maxa den. Och klicka på tummen upp. Och klicka på tummen. Oavsett. Hur mår ni, boys? Jag mår jättebra. Skitbra. Vad är det för dag då? Det är söndag. Lördag. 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 Fan vad snabbt det går. När kom vi hem? Vi kom hem i söndag. Så vi har varit hemma 6 dagar nu. Från Europaresan. Och det känns som vi har varit hemma en månad. Jag kommer inte ens ihåg att vi har varit iväg typ. Och du har börjat jobba. Din semester är helt slut. 4 veckor åt helvete. Åt helvete är det inte. Åt helvete. Det var ju bra 4 veckor som gick jättesnabbt. Men gick det verkligen så snabbt? Ja, skojar du eller? Det känns, ja, både och. Vissa delar av semestern kändes så här. Det gick för fort. Mm, så ja. Vi var iväg, det gick så bam. Ja, det gjorde det. Så var vi hemma igen. Men innan det så var jag ju lite i Stockholm och lite sånt där. Ja. Då har du ändå gjort lite saker. Ja, så det jag har ändå gjort någonting på semestern så jag inte bara... Du inte bara ligga hemma. Nej. Skönt. Hela tiden. Och Bosse, du hade en bra födelsedag. Ja, jättebra födelsedag. Du är 20 år. Ja, jag fick den här av mina polare. Alltså, den är galen. Och halsbandet. Halsbandet, ja, såklart. Vem fick du den då? Ja, det är dig och morsan. Ja, såklart. Så att det är asfint. Det var en sån där som blev ronad på i Schweiz. Exakt likadant. Exakt så här, typ en, jag hade en smiley istället. Ja, just, ja, det var det. Ja, så gå inte med den där i Schweiz. Nej. Vi åker inte tillbaka till Langstrasse. Ja, nej, men i Schweiz nästa gång får jag, då ska jag ha en gun på mig. Alltså, jag vill inte bära något här som ser dyrt i ett annat land. Vad fan? Det är ju... Man blir robbad direkt. Alltså när de robbade mig, de trodde de fick någonting för 1 miljon. Ja, jo, det, det ser ju dyrt ut. Ja, sorry. Men det är, ändå, jag tror det är 18 karats guld. Det är ju ändå. Pläter. Ja, men det, ja. Jo, men... Plantage. Plantage. Ja. Ja, men det är såhär doppat. Heter det planterat? Heter det? Fermenterat. Va? Va? När det är bara på ytan guld. Nej, jag har planterat. Planterat. Eller säger man, den är doppad i guld bara. Ja, men det är inte så att de doppar den i guld. Jo, jo. Är det, väl? Det gör de väl. Nej, spraymålar. Spray, biltema, gold. Det blir såhär grön runt hela halsen. Nej, du tappar för att det blir guld runt. Exakt. Är det vackert. Coolt. Ja. Oh. Men vad fan. Boys, hur gamla vill ni vara när ni blir pappa? Det var ganska sjuk djup fråga. Är det en djup fråga? Jättesjuk. Ja, sjuk. För man vill ju leva själv så länge man kan, tänker jag. Alltså, man har ju sitt eget liv. Mm. Sen man får en unge. Du, ja. Men alltså, självklart, det händer ju mycket då. Mm. Men då har man ju inte bara sig själv att ta hand om. Alltså, fattar du vad jag menar? För jag satt och... Man måste vara med. Man måste vara redo. Ja. Eller... Jag satt och lyssnade på JLC. Mm. Jag är inte redo att unga, kan jag säga direkt. Alla de tre har ju ungar nu. Får man räkna med att Lukas har en hund? Eller han har ju inte ungar. Han har ingen unge. Han vill inte ens ha ungar. Han vill inte ha ungar. Vill ni ha ungar? Ja. Ja, det vill jag. Jag vill ha 2 ungar. Varför vill ni ha ungar? För att sprida mina vackra gener vidare. Det är så? Nej. Ja, men vad fan, du är ju en del i livet, tänker jag. Är det typ, kan man säga, för jag har hört att många säger att få barn i livet är meningen med livet. Ser ni det så? Nej, lite. Jag vet inte. Ja, alltså lite på sätt och alltså vis. Jag blir ändå lite såhär. Jag vill ha en liten junior där så vi som kommer slå honom lite hemma. Inte slå, alltså typ alltså sparra med honom. Han kommer och frågar om veckopeng och du nitar han. Sparkar i ansiktet. Du ska ta någonting. Jag har ju sagt att du ska försvara om jag sparkar i ansiktet. Jävla fitta. Alltså jag tänker ju bara vår relation med våra föräldrar. Jag vill ha en sån relation med min unge liksom. Det är asnice så här. Ja, att beslagen hemma. Va? Jag skojar. Blir rundsparkad in i väggen. Jag känner så här, jag vill ha fan ha en unge alltså. Eller hur? Ja. Många... Två, en kille och en syra. Ja, men vet du vad jag tänkte? Jag tänkte 2 killar och en tjej.
Ja, du tänker så att tjejen blir, har sen växt upp med två killar. Två bröder. Två bröder. Hon har blivit lite slagen av bröderna. Nej. Ja. Jo, men det, jo, det så behövs. Kan stå upp. Jo, bra Fille. Nej, så ska man säga. Nej. Men som, hon då kan stå upp för sig själv när hon är vuxen och du vet så här. Då behöver man ju inte slå henne för det. Nej, men jag. Man bråkar ju som, ja. Alltså, som syskon. Ja. Det är inte så att man ska slå syskon eller barn. Nej. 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 Det tycker inte jag också. Nej. Nej, men så här, hur gammal vill du vara när du blir pappa då? Mellan 25 och 30. Någonstans där vill jag ha en unge. Ja. Om jag är redo i livet då. Ja. Men det, just nu så... För det första så ska man hitta någon. Ja. Någon bra. Mm. Som man känner att man kan utveckla en familj med. Liksom, ja, det är nog bra att göra. Ja, men att kunna etablera sig och hitta rätt. Ett. Det är ju prio ett. Mm. Mm. Sen måste man vara redo själv i livet också. Ja. Och ja. Vara beredd på att... Och släppa mycket runt om sig. Men blir man någonsin redo då? Tror jag. Vi säger nu att du skaffar en som du känner så här. Hon vill jag leva livet med. Mm. Kommer man känna så här. Nu vill jag ha barn. Kommer man någonsin till så? Ja, tror jag. Ja, tror du det? Det tror jag. Jag vet 25 inte. Till 30. Det tycker jag är en bra ålder. Mm. Jag vill nog känna att du vet så här. Som du har satt och pratat om häromdagen. Ja, vi satt i köksbordet och snackade om det. Jag vill inte komma in till min... unges student i rullstol. Nej. Och du är för gammal. Nej, jag är för gammal eller kommer i käpp eller vad fan. Jag kommer ha käpp när jag är 30, det kan jag säga. Oavsett. Fan vad fränt. Faktiskt. Ja, lite Yoda ja, fan, jag tänker 25-30, då är jag min prime. Alltså karriärsmässigt. Jag kommer inte vilja ha en unge då. Jag vill typ ha det, men ändå inte. Så du ja, säg att du är... Alltså 25, då kommer jag vara på toppen. Alltså. Det är så mycket ansvar, man vill ju lägga alltid, hela sin själ i ungen. Och det kan man inte om man är i prime. Nej, för då kommer jag leva, tänker jag. Ja, ja det är ju svårt så att kanske blir 29 då. 29. Fan, det blir ju runt den åldern ändå. Men då ska det också vara att du har hittat den som du vill leva så med. Så är det ju också. Det är inte så jävla lätt. Nej, jag tänker som lätt. Vi snackade om att det, man ska ju inte bli tillsammans i ett halvår och sen ska man knulla och skapa barn. Det, man kanske måste vara två år in i förhållande, tänker jag. Ja, men det är det, jag, lite så jag känner nu. Jag fyller 24 om en månad. Mm. Jag är 24 nu. Vi säger att jag har träffat den rätta i livet. Jag är 24. Då vill man ju tillsammans 2-3 år för att känna typ så här, ah, men det här är det här mamman till mina barn? Är det här mamman till mina barn? Ja. Och då har det gått 3 år, då är jag 27. Mm. Sen ska man producera ungen. Då tar det 9 månader innan den föds också. Det kanske tar några månader innan hon blir gravid också. För det, det är inte självklart att hon blir gravid direkt. Eller om hon kan bli gravid. Och då är jag 28 om jag börjar nu. Jag är 28 om jag... Ja, 3 år kanske är lite överdrivet. Tycker du? Eller att lära känna någon. Ja, eller, ja men alltså, lära känna någon. Ja, alltså, så som du sa. Ja, men jag tror, så här, jag tror man behöver de där 3 åren för att... Stärka, ja, det kan nog vara viktigt alltså. Ha en grundpelare för förhållandet resten av livet. Mm. Innan man ska få barn. För jag lovar dig, det blir ett helt annat förhållande när man ska få barn alltså. Jo, 100%, ja. 100%. Och sen måste man ju båda måste ju vara på något sätt överens om hur man ska uppfostra ungen också. Ja. Annars kan ju det vara en krock och så skiljer man sig och så ska det vara varannan vecka. Det är min mardröm. Ja, fy samma här. Fan, alltså, för att man ska få barn och säga att ungen bara blir typ så här ett halvår och sen är man ensamstående farsa. Det kan man inte göra. Och har ungen varannan vecka och sen ska man, nej för fan, jag hade blivit så deprimerad tror jag. Ja. Man måste vara 100% säker på att den här kvinnan ska jag leva med resten av livet och vi ska... Henne kan jag etablera med mig. Liksom. Henne kan jag etablera med. Etablera dominans bara. Ja. Ja, nej, men det är ett tag kvar i alla fall. Det kan jag säga. Men jag har ju funderat på att liksom skaffa ungar. Men det är ju alldeles för tidigt nu. Det är ju 22. Ja, ni är unga. Fille är bara 20. Ja. Men boys, jag är 25 nästa år. Farfar. Jag är 25. Ja. Fattar ni att... Du, när vi sprang runt och lekte på YouTube, du vet, med Audin. Ja, hoppa på bilar. Vi gjorde sketcher. Ja, jag var typ 17. Du var 14. Du var 15. Nu sitter vi här, jag är 25. Du är 22. Och du är 20. Ja. Alltså, boys, vi börjar bli så jävla gamla. Vi har varit i det här gamet i 10 år. Men det sjuka är att det inte... För mig är det ju inte bara att åldern drar iväg. Kropp. Ben har fan blivit 80. Ja, men det där, ja, men du måste göra något åt det där. Ja, du är 20. Ja, men vad fan, det ligger i släkten. Det är inte mitt jävla fel. Alla i min familj, det är reumatism hit. Det är fan hjärtproblem här. Det
jättetråkigt att säga, men cancer finns i släkten. Ja. Men är cancer... Ja. Det är så? Ja. Fan jobbigt. Samma sak med hjärtproblem och reumatism. Så jag har ju inte 100% förutsättningar kanske. Nej. Men som den här öronsjukdomen jag har. Mm. Det ska man inte få förrän man är 60-70, sa de. Nej. Ja. Men då kanske du bara ler till 30 då. Ja, men jag har räknat, jag är på 25. Där räknar jag. Sen efter det, då är det bara positivt. Det kanske är dags att skaffa barn nu ändå. Ja, det är kanske för sent om 2 år. Om du vill ha en framtid. Nej, fy fan vad dark att tänka så. Men alltså på riktigt ja. Då. Jag bara, mina alltså, fötter, handleder. Jag har fan ont i kroppen alltså. Ja. Det är skittråkigt. Jag är 21. Jag fyller 22. Ja. Och jag är 50 i kroppen. Ja, men jag var hos farmor förut och hjälpte henne att plocka lite i hennes land liksom, för massa ogräs och böjer på ryggen. Hon var mer aktiv än dig. Nej, inte riktigt. Men alltså, så här, jag får ont i ryggen om jag böjer mig ner för länge. Vad ska man göra där då? Ja, finns det någon magic pill? Ja, men om några år tror jag det kommer finnas lite magic pills du kan trycka i dig. Ja. Så kan du flyga. Ja, det finns inte lagligt i Sverige kan jag säga. Svamp? Du får flytta land. Sverige vill inte tillåta sånt. Det är bättre att det flyttar till USA. Där är det ju möjligheter överallt, säger de ju. Mm. Ja. Ja, USA. Så är det ju faktiskt. Nej, fy fan. Nej, men det... Vad ska man säga då? Blind blir ju bara... Blir bara mer och mer blind. Du måste skaffa nya glasögon också. Det går bra nu. Ja, du ser inte så bra heller. Nej. Du hör inte, du ser jag inte. Jag hör inte, jag ser inte, jag har ont. Men kuken funkar bra. Nej. Potensproblem. Jag är säkert impotent också. Nej, fy fan. Det måste vi göra. Nu när vi pratar om barn, vi måste ta ett spermatest och se hur kul. Funkar de. JLC gjorde det, va? Ja, kanske de gjorde. Ja, det gjorde de. Ja, då måste vi också göra det. Ska vi se vem som är aktiv, vad de är som simmar bäst. Vem som har mest? Jag tror jag har mest, men de fungerar. Hans pungkula är ju som få basketbollar. Så du har ju, du sprutar en liten när du kommer. Det kan inte vara kul att runka och komma. Efter resan. Det där går vi in på. Du drar ingen nu. Jag drog ju en dubbelvolt på skotern häromdagen. Ja, det var så jävla komiskt var det. Jag ber dig ta, jag kände mig jävligt vacker den här dagen. Han hade klätt upp sig ordentligt. Han hade matchat färger, han hade sina nya byxor, han hade sin nya skjorta. Ja, och sen tänkte vi så här, men jag tar en snygg bild på dig. Mm. Nice, skitbra bild. Jag såg bilden, gjorde jag. Ja, det var bra bild. Ja, skitbra bild. Tack som fan. Tack sen fan. Resten är historia. Sen, men jag ska iväg, vi ska ju skilda vägar. Du ska vänster, jag ska rakt fram. Ja. Vi åker på skotern. Kommer 50 meter utanför mig. Vi ska svänga höger vid ett övergångsställe typ. Mm. Och tror ni inte det är ett hål i backen? Ja, men grejen är, det är inte ett hål. Alltså det är slitage i backen, så det har blivit typ så här. Ja, men det blir ju som en liten grop. En liten grop typ, ja. Mm. Ta tvärstopp om man kommer dit. Mm. Och jag tänker, det är en väg vanlig så liksom. Och sen är hålet där lite längre fram. Jag kommer i 25 km i timmen på den jävla fitskoten. Du ser inte hålet? Nej. Nej, men du ser dåligt, va? Det där. Ja, det gör jag också. Men det var inte anledningen. Alltså, du ser ju själv. Man ser ju på bilden. Det är ju ihop. Det är ju en jävla kamouflage. Ja. Det är kamouflerat hål. Ja. Hur jävla lätt är det att se ett kamouflerat hål? Nej. Nej, det är inte så lätt. Nej. Nej. Så jag kommer där. Man håller ju inte stenhårt i styret. Man håller ju inte för döden. Nu dör jag, så nu håller jag så här hårt. Mm. Så jag åker lite avslappnat liksom. Ja, så det var bara... Pju! Tar du tvärstopp eller? Nej, det tog inte en stopp. Jag flög ju en meter fram och landade... knä, armar och... Nej, men huvudet klaras i alla fall. Ja, det är vi faktiskt. Ja, nej, det var nog inte så bra. Det hade varit bättre om jag slog i huvudet. Varför då? Nej, det kanske skakar till något. Då kanske blir... Kanske bara se och höra och... Allting bara släpper. Det är någon jävla nerv du träffar. Och du bara, shit, jag lever nu. Oh, shit, och jag så kan höra. Jag kan höra det du tänker liksom. Nej, men... Superpowers. Nej, men det var en bil som stod på sidan där när jag åker. Så hon ser hela, han och hon ser hela vurpan. Garvan. Han öppnade upp dörren i alla fall och frågade vad med mig. Det är ju snällt. Det var jättefint. Det var ju inte så svenskt. Nej. Han var inte svensk. Jo, men det var han. Han måste ha filmat först. Ja. Sen frågade han. Han bor ju i Sverige, klart han är svensk, tänker jag. Nej, men vad fan. Så jag flyger av och drar en dubbelvolt. Landar på, jag hade ryggsäck på mig, så jag, med en jacka i, så det var ju lite mjuk landning. Mm. Men jag hade ju AirPods i, så de flög ut i vurpan. Det är enda jag började tänka på. Vart fan är mina AirPods när jag ställer mig upp igen? Han frågade om vi ska upp till akuten. Jag bara garva. Ja. Jag bara så här.
Ja, nej, jag är barn nu, så det är lugnt alltså. Jag... Men det var ju tur att du inte slog i huvudet i alla fall. Ja, ja, faktiskt. Men det är ju en sten som... en sten som vurpa, alltså, det är lugnt. Ja, du är som en jävla sten. Så hade det bara blivit hål i backen om han slog i huvudet. Fattade den. Ja. Fett kul. Men så han ringer mig och bara, åh, jag har ramlat. Så man möter upp han, så hela byxorna är förstörda. Hans nya byxor och det är hål överallt. Hans... Jag har fått använda dem på resan. Ja, helt lerig så här. Fan. Han bara, gå hem och byta om dem. Han bara blöder överallt. Så då tog vi en bild på han. Ja. Den han ramlat. Sen la ju det ut på Instagram så här. Före. Efter. Efter. Vad fan var det jag skrev? Före krocken eller efter. Jag kommer inte ihåg vad jag skrev. Moments before disaster typ. Mm. Ja, exakt. Nej, fy fan. Ja, nej, men jag har ju typ ramlat på skotern typ 10 gånger. Oh, fy fan, vad tragiskt. Ja, men det här är nog den allvarligaste gången du har ramlat. Då. Nej. Var det inte så? Nej. En gång ramlade jag. Det var jätteidioti. Jag tänkte, jag skulle Var du full? Nej. Spiknykter, åkte från jobbet. Så släppte jag högerhanden och tog, man gasar med höger tumme. Mm. Så släpper jag den handen och sätter vänstern typ och ska göra någonting och typ ta upp telefon och byta låt. Oh, den är farlig. Jävligt farlig, jävligt risk kan jag säga. Yeah. Och så åker jag på en liten sten. Det räckte. Så jag voltar över styret, landar typ på handleden eller vad det var. Mm. Och alltså jag hade, det svullnade upp, jag hade skitont, så åker jag upp till akuten. Så det såg inte bra ut. Fan, jag hade ju en polare som åkte och vurpa. Han bröt ju nyckelbenet eller typ om det var armen eller något. Fan, han landade fel och så bröt han. Ja, det är som jag på tunnis. Det var typ innan studenten något skit så att allt fuckar ju. Ja, men typ, det är som Kenta innan vi slutade nian. Han hade fått en moppe. Eller fan det var. Så körde han tvärbromsa, flög fram, bröt båda handlederna. Nej. Han var gipsad båda. Kentan. Ja, Kenta. I nian. Nej. Fan. Stackars Kent. Har du haft gips någon gång, Fille? Aldrig. Du har aldrig brytit någonting, aldrig brytit någonting. Men nu kommer vi bryta varenda ben efter det här. Men jag hoppas inte jag gör det alltså. Har du inte brytit näsan? Nej, du bröt inte. När du sprang in i fönsterrutan på... Jaha, nej, jag svimmade till då bara. Va? Ja, nej, men det var ju 18-årsfesten när jag sprang in i rutan. För 2 år sedan, vet du. Första gången han var packad som fan. Ja. Kommer du inte ihåg det? Ja, men det var... När du gick och hämtade han. Ja, när ni hämtade mig, ja. Och du bara... Vad är jag så du jävla full. Ja, ja, jag fick upp alltså. Den när du fyllde år så här memories. Han bara, jag är så jävla nykter. Jag satte upp dig. Ja. Jag och Bengan hämtade dig. Och jag var också med. Ja, du var med i bilen också. Ja, så kom vi upp och gick vi upp och släppte. Hos morsan, ja. Och han bara lägger sig. Jag har fotbollsträning imorgon. Nej, jag hade fotboll med skolan. Studentfotboll. Nej, inte student. Jag var ju 18. Jaha. Vad var det för 18-årsfest var det? Var det idrott eller vad var det då? Ja, men det var någon aktivitet bara. Jaha. Men ja, för fan, det var så jävla kul alltså. Ja, jag har nog inte jag brutit handen en gång när jag körde chicken. Mm. Ja, just det. Hur jävla tunn är man inte då? Käften! Men hur stor var han du slog på? Han var stor, va? Alltså nej, vet jag vem det är? Nej, det vet inte. Nej. Jag bröt hela här, vet du. Ja. Slog... Så bara kände jag bara någonting hände i handen. Ah. Sen bara nej, men jag körde på som vanligt som, och så bara kände när någonting är trasigt. Sen bara väntade jag typ 3-4 dagar. Nej, den var bruten, så jag gick ju med gips. Men du har ju brutit lillfingret också, ja, för fan. Det var när jag satt med på lillfingret. Just. Vet du om jag sagt det i podden? Nej, jag vet, vi inte. Kanske sa det i någon YouTube-video för många år sedan. Ja, jag bröt ju lillfingret av världens konstiga anledning. Jag var på passagersidan på i bilen. Sen skulle jag hoppa över och jag håller i någonting så att lillfingret står ut. Sen råkar jag sätta mig på lillfingret. Så den står 90 grader. Halva står 90 grader höger. Och jag bara ser det här. Jag är helt ensam i bilen. Åh, nej. Alltså jag skulle svimma. Och jag bara så här... Försöka andas så jag inte mår illa någonting. Sen bara, så här kan jag inte ha. Jag måste ju, du vet, så här. Rökte den? Nej, jag bara så här, jag måste få tillbaka med något sätt. Men jag vågar inte rycka en så här enkelt. Så jag bara, jag kommer ihåg vad du gjorde. Jag bara, du satte på tre. Men på tre så ska jag slå allt vi har. Alltså, så här. Sen hoppar tillbaka. Så jag bara så här, okej, på tre. Så bara, 1, 2, 3. Så bara, pam, slog jag. Och så bara, okej, nu måste jag kolla. Och då bara, men det här ser ändå bra. Och sen bara, jag kommer ihåg, jag hade typ någon jobbperiod då. Så jag hade inte möjlighet att åka upp till akuten.
För jag vet att jag skulle sitta där flera timmar. Så jag lät det växa. Alltså jag körde bara bandage och hade så. Sen efter typ 5 veckor så kollade jag på fingret. Och då är det snurrig växt fel. Så nu är det snett. Men vet du vad, på tal om det här med att du har fingret ute så här. Ja. Det hade du då när du satte det på fingret. Ja. Men jag har fått DMs. Ja, jag att jag håller micken med fingret. Jag med! Varför? Jag fattar inte det. Nej, men du, jag vet, jag tror det, när du dricker också. Ja, när jag dricker. Du tar alltid ut lite. Det ser lite snobbigt ut liksom. Det ser jättesnobbigt ut. Jag håller micken i sväng. Ja, du är bara lilla. Jag fick flera kommentarer om det. Det ser så jävla äckligt ut. Det syns med riktigt äcklig stockholm. Ja, riktigt äcklig. Äcklig alltså. Fan. Jag har ju också brutit saker. Ja, du har brutit allt. Du har brutit hela kroppen. Jag har brutit näsan 3 gånger. Ja. Det här fingret på träningen, på brottningen en gång, när vi skulle springa rakt in i tjocka mattan. Varför sprang du in i mattan med raka fingrar? Den här tog jag emot så. Den här, vet jag skitsamma. Så sprang jag in i mattan och så tog jag emot mig på något jävla vänster. Ja, och då bröt du fingret. Ja, det gjorde jag. Men jag tänkte inte på det, för jag kände inte av det. Vi var ju mitt i träningen liksom. Ja. Tog det typ 5 minuter, så sprang vi fram och tillbaka. Jag tog emot mig flera gånger. Och bara fan, känner jag, bara sticker i fingret, bara bränner så här. Går jag bort till Oliver, vet du, 50 mm som var med i YouTube-kanalen för många år sedan. Han bara tittar på fingret och bara, det ska inte vara så. Det står åt norr. Det stod åt norr, men alltså det, som du sa, det stod åt sidan så här. Det är så jävla äckligt där. Alltså jag bara tittar på fingret och bara så här. Man blir helt illamående när man ser. Jag visste inte, vad fan ska jag, Oliver bara, ja, ge mig handen. Så tar han handen. Jag har svårt för sådana där. Jag vet inte, jag mår lite illa av skador. Det var som alltså. När jag gjorde den här under ögonen. Jag fyllde med silikon. Nej, det gjorde jag inte. Silikon eller? Ja, men man fyller ju ögonpåsarna. Ja, men det är silikon eller? Och när jag såg nålen åka upp i alltså, det var ju nära ögat. Jag simmar ju. Så jag tål inte sånt där. Och såg jag jävla TikTok, vet du, någon som jag bryter benet som, ja, och knäskålen står rakt ut. Benpipan står rakt ut, vet du. Fan, alltså. Det är inte nice. Men så den ska inte vara på TikTok. Nej, stäng av. Ja, men kommer du inte, vem fan var det? Simon vet att skicka en Instagram video till mig som jag visade. Det var det någon som bröt benet på MMA eller vad fan det var. Ja, nej, sånt. Bara ser för fan. Eller typ när man kör en benpress, vet du. Och han kör knäna bara. Okej. Jag kommer ihåg att jag ramlade ner från ett jävla träd så här, ryggen så här. Ja, men precis, rasten tog slut och jag bara ramlade ner för träd så här, jag bara låg där. Jag kan inte andas. Alla springer in. Jag bara, fan. Vad man tappar luften man var lite. Jag har också ramlat ner från träd. Ja, men man klättrar upp så här och så kommer man inte ner och landar på ryggen och man bara ligger ligger där. Men jag kommer ihåg på dagis en gång. Nej, det får man inte säga. Jävlar, nu blir vi cancelled. Dagis får man inte säga. Man får inte säga dagisröken. Oh, nej. Det är ju någon förskolelärare. Ja, eller pedagog. Ja. Men då ramlade jag ner från det här trädet då. Och så var det, eller jag höll en gren. Och så släppte jag grenen. Och så typ snubblade jag till när jag ramlade. Så var det en sten som gick så här. En spetsig sten. Skön sten. Ja, jätteskön sten vid pungen. I pungen? Ja, jag slog i pungen. Oh. Det är nog kanske därför pungen är svullnat så mycket. Jag slog inte i den så många gånger. Så där. Så pungen var så stor. Det är så mycket pung. Ja, och så lite snopp. Hörrni, så här var det i förra podden. Yeah. Så hade vi lite fördomar om mig. Just det. Nu är det så här. Vi har bytt huvudperson till lilla praktikanten. Yoda. Lilla stenen. Lilla stenen. Stenen. Fan, det är många smeknamn på mig. Ja. Kärt barn, många. Så jag har faktiskt fått in lite här. Yes, vi har 6 stycken här. Mm. Fille har 3. Jag har några. Och jag har 3. Yes. Jag börjar med en då. Mm. Kör du. Det här är ju fördomar. Allt stämmer ju inte, så du får ju prata. Du får ju säga om det stämmer eller inte. Såklart. Att praktiskt kommer jättesnabbt i sex. Det borde jag nej. Jaha. Det beror på. Ibland kan det ju gå fort som fan. Hur pumpa, fort? Pumpa och sen är det snabbaste var nog, ja, det är ju inte under 5 minuter. Under någon sånt där. Ja. Snabbt gick det i alla fall. Tänker du att du kan styra lite eller? Nej, kan du inte styra? Är det så här Johnny Sins? Johnny Sins? Ja. Borgstjärnan? Ja. Just det, styra. Han säger att han kan styra när han vill komma. Men det beror ju på. Kör man på mer, då är det lättare att det kommer. Desto snabbare det går liksom.
Ja, ja, men de där tar ju en massa piller och skit också. Ja, ute. Men de käkar ju Viagra. Men sen har man inte runkat på ett tag, eller kommit överhuvudtaget på ett tag, då är det lättare att komma till. Ja. Mm. Sorry. Men det stämmer inte, eller? Alltså, du har inte så här problem. Nej, det är inte varje gång jag ligger så kommer det på 5 minuter. Det är inte problem att du kommer för snabbt liksom. Det kan ta timmar också. Det är så? Ja, det har det gått. Oj. Ja. Ja. Ibland kommer man inte alls. Nej. Ibland får man inte ens upp den. Nej. Nej. Ibland får man inte ens ligga. Ibland får man inte ens ligga. Man kommer inte ens dit. Man hinner inte. Ja, men angående ligg då, ja, så tar jag upp en till. Yes. Att du är oskuld. Ja, jag du har aldrig oskuld. Fått ligga. Nej. Det bara slakar. Det är sjukt att vi har pratat om det typ 50 gånger att jag tappade oskulden när jag var 17 på en krogtå i Stockholm. Oh. Nu han droppar bara, jag har ljugit om allt. Mm. Jag har bara knullat katter. Va? Ja. Alltså, ja. Kattgusar. Ja, inte vanliga katter. Katt, ja. Hundar. Praktiskt är hundknullaren. Hundknullaren och fruktknullaren. Fruktknullaren och hundknullaren. Dumpen. Hörde jag säga att du ska ha en träff här med en rottweiler? Vi har låtsas vara en rottweiler nu. Faktiskt bara, nej. Nej, men det är en fart för dem. Okej. Okay. Att praktiskt gillar ett finger i rumpan när han har sex. Nej, du har varit förbannad så jag tryckt tillbaka. Men jag tar inte ett finger i röven. Jo, men... det hände en gång. Mm. Då jag hoppade till, jag vart ju livrädd. Ja. Vart jag? Lite chockad. Ja, men jag är inte, det var inte så att hon förvarnade, nu vill jag testa och peta dig i rumpan. Nej. Det bara kom ett bet. Mm. Mm. Det kanske skulle uppskattas om hon sa så här, men jag vill testa och peta dig i rumpan. Och så får du säga ja då? Oh. Nej. Ah, gjort. Nej, jag tycker inte, det ska inte varken ut ska det därifrån, men inte in. Mm, vi tog ju dig en podd, buttpluggen där. Mm, om jag träffar ja. Mitt livs kvinna, då kan jag testa att ha en buttplug. Ja, det var en liten fördom i alla fall bara. Ja. Nej, men jag är så kinky, jag tycker det är lite kink. Ja. Jag är inte där riktigt. Nej, inte där än. Ja, du är lite ung kanske. Ja, jag är lite för ung för det. Du gillar ju fingerrumpan. Nej. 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 Ja, men det är inte så att jag shit, stoppa in för fingerrumpa på mig. Det kanske stämde med fördomarna de skrev. Har testat. Att du gillar killar. Nej, det har testats. Du kanske ja, det har testats ja. Att ha ett fingerrumpan. Ja. Och det var ju trevligt. Det var det. Alltså det är så här, det är inte så att jag vill ha det, men det är inte så att det var inte onajs. Men nu sitter vi inte och säger att det är fel att man ska ha ett finger i rumpan. Nej. De som tycker det är nice, det kan man få göra. Men det är inte så att jag har det som en grej. Nej. Utan jag har testat det var nice. Det är ingen fetisch liksom. Nej, för fan. Går du kanske vill ha ett fötter? Ja. Det är äckligaste som finns. En fot i rumpan. Ja. Stortån. Nej, jag vill i sådana fall ha en hel fot i röven. Ja. Alltså jag vill att någon ska... Fista mig. Men det här jag menar. Han går alltid överdrift. Nej, har du inte sett den videon? Jo. Den tjej ja, jag var 11. Ja, vi fick inte om jag kan kolla på den där. Nej. Det är en tjej som jag vet, sparkar in hela foten i röv. Det såg jag. Och så plockar de ut fisringen sen. Och just det, så kommer fisringen ut. Vi kanske vill höra det här. Nej. Det här klipper man inte i den här podden. Ja, vi kör en ny fördom. Bort med allt det här. Ja, bort med. Sluta snuska nu. Ja, var så äcklig. Att du inte alls är romantisk, bara chill i förhållande liksom. Det vill jag inte hålla med faktiskt. Ja, men det borde jag och nej. Jag kan vara jätteromantisk. På vilket sätt är du romantisk? På vilket sätt? Mm. Nej, alltså jag kan, men ta som ett exempel. Nu har ju inte jag haft värsta för långa förhållandena. Du har ju ändå haft ett förhållande. Ja. Hade hon beskrivit dig som romantisk? Det tror jag inte. För jag såg inte henne som romantisk heller. Nej, men det alltså det var ingen, eller jo, jag lagade ju mat och tände ljus och när hon kom hem från jobbet och ibland och kanske jag köpte någon blomma hit och dit eller vad det nu kunde vara. Mm. Men jag hade ju inte något jobb så jag kunde inte köpa en massa grejer och så och vara på romantisk på det sättet. Men jag tycker inte romans handlar om att man ska ge varandra grejer hela tiden. Jag tycker att romans är lite gester. Men, ja, exakt. Lite små gester. Inte alls. Ja, uppskattning. Nej, exakt. Nej. Nej, men typ som om frugan kommer hem efter jobbet och trött liksom, och jag har lagat mat och tänt ett ljus och köpt lite blommor. Det ser jag som en liten romantisk grej. Mm. I don't know. Mm. Men det är svårt att peka ut vad romans egentligen betyder. Mm. Det är olika för alla, tror jag. Jag tror det med. Beroende på vem det är man träffar. Och vem man frågar. Ja, exakt. Om du hade skaffat en tjej, kan du bara säga något romantiskt du skulle göra? Du är inte romantisk typ. Men jag vet ju inte hur jag skulle vara, för jag har aldrig haft ett förhållande. Så jag vet inte riktigt.
Men jag skulle inte vilja vara så där heller. Nej, jag inte är överdrivet i alla fall. Jag känner mig väldigt, jag är så jävla känslokall så där. Ja, jag vet. Så att jag skulle bara, ja, jag vet. Du är inte äckligt känslokall. Ja, jag tror det också. Alltså jag tror inte du kommer ha från någon gång. Nej. Du får köpa jag en katt. Jag var sperm donator för jag var. Och så skulle jag mitt liv själv. Du får barn med alla i hela världen, men ingen vet det bara. Jag är farsan till 120 barn, men jag sitter hemma själv. Jag fillar lite som, det känns jag lite vet som inte. Andrew Tate. Andrew Tate? En riktig fitta bara. Ja, jag vet inte. Nej, men vi vet ju inte. Nej, men du är så jävla... Ja, jag vet. Jag har känt av det själv alltså. Jag är så jävla... Du har någon jävla jag mur. Jag vet inte vad det är. Det är någon jävla mur som jag är där. Jag släpper aldrig in någon sådär. Nej, men, jag hatar allt och alla. Det är kanske någonting att träna på. Ja, alltså, ja, absolut. Öppna upp dig. Så är det ju. Du är väldigt argsint. Ja, det är jag. Vi kan tala om fördomarna i nästa podd. Du behöver inte men, gå in i mig nu. Om vi frågar dig då, vad anser du romans här? Alltså jag tycker inte om att vara romantisk, för jag känner mig väldigt undergiven när jag är romantisk. Jag känner mig som en jävla tönt. Varför då? Jag vet inte. Alltså, jävla machogris. Jävla gris. I mitt förra förhållande så gav jag kanske blommor tre gånger. Ja, men det behöver inte alltid vara blommor och skit. Nej, men jag tänker annat jag också. Jag tror jag är romantisk. Och så här, ett sätt, jag märker det. Jag är ganska dålig på vissa känslor så, men ett sätt kanske var att vara romantisk för mig är typ att man berättar sina känslor. Ja. Det kan vara romantiskt. Det är ju säkert precis så är det. Att man verkligen berättar vad den betyder för en och sånt. Lyssnar där på varandra. Ja, lyssnar på varandra. Ta en filmkväll. Man kanske... Det kan vara romantiskt. Ja, men ja. Då skulle det vara alltså, så här. Då ska man vara verkligen så här. Jag vet att du har haft en lite tuff dag idag på jobbet. Ja. Det finns lite snacks och middagen är klar när du kommer hem. Exakt. Så kan du bara slappna av och kolla på en film. Ja. Det är lite romantiskt. Mm, faktiskt. Jag hatar ju sådana här grejer. Du vet, så här, packa väskan, nu ska vi åka någonstans. Mm. Ja, det är lite övrigt. Någon gång kanske är nice. Men alltså, ja, så här, men någon gång. Nu har jag bokat spa här. Ja. Ja. Jag hade inte vetat att någon gjorde det för mig. För jag gillar att planera lite. Jag är kontroll. Jag kan inte på lördag, din fitta! Du gillar att planera. Du blir fan alltid förbannad på mig när jag planerar. Så kom inte och säg att du planerar. Nej. Jävla svin. Nej, men jag vill ha lite i huvudet i alla fall. Jag har lite kontrollbehov. Nej, men du är äcklig. Det är jag inte. Jo, det är du. Nej. Du är jätteäcklig. Hur? Ja, men tack. Han måste veta. Så här, vi säger att vi ska podda idag. Mm. Jag säger klockan 12. Och säg att jag ligger sovet klockan 12. Han bara öppnar den. Hallå, hej. Tänkte bara kolla lite med tider och sådär. Ja, men om du säger klockan 12 och så sover du till klockan 12. Då poddar vi inte klockan 12. Då förstörs ju hela planen. Ja, men jag blir stressad. Ja, hans värld. Ja, den går under. Går helt under. Jag kan bli så förbannad. Hela hans dag är borta. Nej, jag kan bli. 3 timmar. Ja, i alla fall. Minst. Nej, men alltså, jag blir... Fast du är helt jävla äcklig på det där. Jag hatar dig med... Alltså, du är så här... Jag vet inte, alltid som tider. Okej, alltså, jag planerar dig. Inte så mycket. Nej, du planerar fan inte. Vet du vad som jag, ändå... Jag var... Fast du är bra med resan, där planerar du väldigt mycket. Ja, det blev ju bra till slut. Ja, men det behövdes verkligen. Det satt vi alla och kollade igenom, men du och Jerre och Fabbe, ni är vuxna. Ja, vi hade med oss vuxna personer på den här resan. Jag, Bosse och Oliver, vi var frilansare. Ja. Men vad var det du sa till mig som du skickade? Du skickade en TikTok till mig om de som inte bryr sig om tider. Vad var nej, det var jag. Var det du? Ja, det var jag. De lever längre. Ja, och de blir mer framgångsrika. Ja. För de bryr sig inte om någon annan förutom en själv. Mm. Ja, narcissist. Riktig narcissist. Riktig jävla narcissist. Nej, men jag gillar det. Man ska planera det. Ja, men då har man något. Ja, men jag hatar att planera i detalj så här. Och typ vissa tider kan ändå inte bli som planerat. Eller fattar ni vad jag menar? Ja, att men praktiskt, det ska vara spontant vill jag ha. 15.00 ska jag äta. Ja, lite skarman. Ja, det är lite. Ja, men sen när klockan blir 22 på kvällen till exempel. Då måste man varva ner. Nej, men då känner jag mig stressad. Ja. Nu måste jag varva ner och jag är inte ens trött. Och så blir man bara, fy fan. Du är en väldigt stressig person. Ja, det är du. Det är jag. Ja, det är du. Jag vet inte varför. Du blir arg ofta. Är det en fördom eller? Det stämmer. Det stämmer. Ja, jävligt bra. Jag har aldrig träffat någon som har så mycket aggression. Nej, jag... Nej. Svar, alltså, så här... Svajigt. Svajar som fan gör det. Alltså, det är så sjukt. Han kan ena sekunden slå sönder allting i hela världen. Sen bara kan han vända bara... Ja, ska vi göra någonting?
Nej, men jag är lätt irriterad. Jag har nog ingen stubin, som man säger. Det finns ingen stubin där. Nej, och bägaren, den är fan full hela tiden. Ja, det är så det räcker med en droppe så rinner det över. Ja. Nej, men det är lite olika vad som händer om dagarna och lite sånt där. Vad som kan ha påverkat, men det är svårt att släppa kanske saker. Jag vet inte. Jag vet inte, men ja, jag är lätt irriterad. Jag blir arg ibland. Ja. För jag märker på oss inte ibland. Det är inte kul att bli arg. Nej. Alltså, du är inte så att jag vill... Bara, bli inte arg. Nej. Men det är så jävla äckligt. Tips från coach. Snyggt, tack. Jag ska tänka på det. Ibland när du blir arg, och sen när du skiftar så här. Du är redan förfackat vår dag. Ja. Vi kan inte vända på samma sätt. Nej, men liksom. Jag blir arg när han är arg. Du blir ju förbannad. Nej, jag blir skitarg när han är arg. Då kan jag bara, nej, då är jag arg också resten av dagen. Jag är arg. En timme senare, hej, ska vi käka middag tillsammans? Du, vad fuck men, you, dra åt helvete. Okej, då är jag ganska bra på att släppa grejer, om man säger så egentligen. Egentligen, ja. Men ja. Du är bra på att nappa upp små saker. Små skitsaker, typ. Ja. Kanske. Jag kan bli arg på små skitsaker, det stämmer. Och spela kan du inte göra för 5 öre. Nej, men det enda jag hör, han skriker i hela rummet. Jävla pissspel. Och slår sönder allting. Och nej, jag slår inte i någonting längre. Nej. Längre. Mm. Det gjorde jag när jag var mindre. Då mycket jag... skrik där inne. Ja, mycket du... fula ord. Riktigt fula ord. Som inte får komma ut. Liksom. Det, från, det är som din bunker där. Ja, men det what's happening in Discord stays in Discord. Ja, det är mycket skrik där i alla fall. Ja, men, men jag tycker synd om alla som är i Discord-server. Brukar du vara i Discord-server? Ja. Kan du inte spela in? Ja, men han har ju... Ja, vi har ju flera stycken av er. Han kan skrika i 3 minuter. Fille, jag vill att du sparar dem. Jag tror inte jag har kvar dem jag har spelat in, för det jag bytte ju dator. Jag fick ju en ny Shark Gaming. Men det kommer fler. Ja, men kommer att jag spelar in. Vi har ju ett ljudklipp i Discord som vi tar fram, eller som Gerre har laddat ner någonting från det där klippet som han spelar in. Exakt. Vad fan är det jag säger? Ja, men Discord har en jävla soundboard, så han har spelat in ljud som du har spelat in, och då är det något jävla du skriker. Vad fan säger du? Det är så jävla klockrent där. Men du håller på att skrika någonting. Ja, det var när vi satt och gamma LOL någon gång, och så vart jag tokig. Jag var tokig hur länge som helst. Så sa jag någonting och det lät så jävla roligt. Sen har vi det som en meme liksom. Ja, men ibland när jag blir arg, jag kan bli så gammal, alltså som en riktigt gammal gubbe. Alltså bara tjurig liksom. Alltså jag vill inte träffa, alltså jag ser han som en man som heter Ove. Du vet, den där gamla gubbjäveln som bor på gatan. Ja. Han är 70. Du har 2 sidor. Ibland är det värsta tonåringar, ibland värsta gubben. Ja, ibland ett litet barn. Ja, men efter så här, kommer 2 som cyklar på fel sida. Ungar! Vad fan gör du? Nu stör ni mig när jag läser tidningen! Exakt, så där kommer det vara. Ja, men vad fan, om det är liv i luckan utanför, då ska de få höra ett och annat, det kan jag säga. Ja. Nej, men ja. Jag kommer nog sitta där på äldreboendet och bli förbannad. Hon ska komma in och torka mig röven. Det här gör jag själv. Du kommer vara den där gubben som alla barn vill hata. Eller som alla går och knackar på. Kastar sin stenar i fönstret. Ja, då vet du. Då kommer hagelbussen. Då. Jag kommer nog... Nej. Jag skjuter ungarna, sa du. Luftgivär. Ja, det får man göra. Ja. Airsoft bara. Ska vi köra en sista eller? Ja, det är sista, va? Sista fördomen. Ja. Att du är jävligt ensam när han inte är med oss. Både jag, alltså jag gillar att vara ensam. Mm. Alltså jag tycker om egen tid. Men sen är det ju klart att jag hänger med polare och sådär. Men på senare dagar, när man har blivit äldre, har det blivit mindre. Ja, men det är tyvärr så. Det är så livet fungerar. Ja. För mig är det så. När jag bodde hemma, då sågs man ju ut. Och då ville man ju ut för att hitta på någonting. Ja, exakt. Men nu när man har sitt headquarter med liksom... Jag vet inte. Men det är ju så. Alltså alla... När man kommer upp i typ så här 20-årsåldern, alla skaffar ju sitt egna liv. Mm. För det är i typ högstadiet, gymnasiet, så delar man ju livet. Där är ju alla gemensamt. Ja, men alla har ju samma schema liksom. Ja, exakt. Mm. Och det är mycket enklare att vara med folk eftersom man har samma schema. Medan nu alla har egna jobb, man har sina egna scheman, man har det svårt. Det är det enda jag kunde uppskatta med skolan, med att gemenskapen. Ja. Man gick dit, man hade sina polare där. Men det är där, nice att vi har det här. Ja. Exakt. För det här är vår gemenskap. Exakt. Alltså om inte jag är med er, egentligen så är ju inte jag med någon annan. Förutom mina kollegor. Men du kan ju inte vara ensam.
Du nej. Kan ju inte vara ensam. Nej, men då är jag du är på jobbet eller jo, med mamma. Jo, jag vet, men du är beroende av folk. Ja. Jag älskar också att vara ensam alltså. Det är min dröm. Bo är ensam. Jag, är inte jag på jobbet så är jag med praktisch. Mm. Är inte med praktisch så är jag med mamma. Mm. Är inte med mamma så är jag med pappa. Mm. Inga, jag har inga vänner dock. Nej. Nej, men du har ju blivit så. Du jobbar ju så mycket så man har ju varit tvungen att tänka på karriären mer. Ja, så är det ju. Ja. Och sen är det ju, jag gillar inte vara, alltså jag har inga vänner. Fast det är ju sånt val man får göra. Alltså, nu har du satsat på ett eget företag. Ja. Så att det går, alltså så. Nej, men som prioritera. Igår, jag var med en polare liksom och satt och hinkade lite och satt och gamade lite liksom. Mm. Sen har vi varit iväg nu på semestern. Sen är vi på semestern och åker ut till Ballex liksom och lite sånt där. Så jag hittade ändå på grejer med vänner liksom. Men det var ju inte, det är inte samma grej som när man var tonåring. Nej, så är det. Och du jävlar, det lät hemskt. Jag är inte tonåring. Det är inte du heller. Nej, längre. Vad fan? Vi är vuxna. Och jävlar, nu får jag så här gå. Jävlar, vi är ju vuxna på riktigt allihopa. Ja. Det vill jag inte nu, jävlar, kändes du, det. Du var ju faktiskt tonåring. Jag vet, jag var tonåring igår, ja. Fuck. Oh, fy fan. Vi är vuxna nu. Det är lite sjuk. Ångest. Ja, det är det. Man saknar... Aj, fan, det blir nästan som man blir tårögd. Man sitter och tänker på så här gamla minnen när man var liten. Ut och cykla med boysen. Oh, spela lite fotboll. Alltså. Jävlas med andra. Supa på hemmafester. Oh. Redlas. Oh, hemmafesterna är galna. Alltså. Älskar dem. Ja, det. Ja, men det var ju det man gjorde. Ja, alltså, ja. Ja. Oh. Men det... That time is past now. Nej, men det behöver inte vara så. Nej, alltså för många är det ju... Det är vad man gör det till så också. Vi får ju sluta tycka synd om oss själva. Fast det gör vi inte. Ryck upp er för helvete, det är äckliga ungar. Vi är inte unga. Nej, men vi, är fan, vi lever livet. Vi var ju fan just på en roparesa för fan. Jag gnäller inte. Nej, exakt. Säg bara att det är lite jobbigt att bli gammal. Ja, men jag känner det verkligen. Men du är fan bara... Ja! Ja, men du känner ingenting i din kropp! Nej, det gör jag inte. Nej, det gör jag. Det gör ont. Jag är som en jävla... En Usain Bolt. Ja, men jag vaknar på morgonen och så tar jag händerna bakom på ryggen och så... Och bara, bara axlar och... Du måste köra den här 20 minuters yogan innan du ska ställa dig upp. Ja, det är för stressat för. Jag satt och kollade lite. Jag ville se någon ny serie eller någonting, men det kommer fan inte ut någonting. För jag har försökt leta, tar jag. Night Agent säsong 2 kommer ut. Va? Om typ 2 veckor. Nej, vad sjukt. Ja, alltså, precis klart. Det var en serie vi såg på Netflix som Fille bara, ej bro, du måste se den här. Den låg etta på. Men jag brukar leta lite för serier och hitta den på topplistan. Han hittar alltid lite guldkorn. Ja, men sen ibland. Mig. Ibland. Mm. Så den var jättebra faktiskt. Mm. Och nu kommer det säsong 2 på den då. Fan vad nice. Jag kan inte kolla på serier. Det går inte. Nej, du är efterbliven sådär. Men vad fan? Men du, det är helt, han kan inte kolla på någon serie. Men jag tittar några avsnitt och... Men du kan, men titta, du kan kolla på maraton Star Wars i 8 timmar. Ja, lätt. 100%. Ja. Nej, men ska jag sitta och följa en serie, då, alltså, det kommer ju ta upp hur mycket som helst. Ja, det är det som är mysigt på kvällen. Men du kan ju lika gärna kolla på en film. Jag tycker hellre om en film än en serie. Alltså en serie, då måste jag, alltså, det är så jävla långt. Ja, jag vet. Det men som lite... Prison Break, det är 6 säsonger. 4 säsonger är exakt likadana fast på olika sätt. Jag vet. Det blir bara långt tråkigt. Så är det faktiskt. Sen Vikings, där har vi ett guldkorn. Den har du faktiskt kollat klart på. 6 gånger. Ja. Uh-huh. Fast den är ju 8 säsonger eller? Ja. Den enda serien du har kollat klart på. Mm. Vad, nej, Punisher också. Punisher, den var ju faktiskt jävligt bra. Ja, det var den. Men sen har jag ju kollat på, vad fan heter den här serien, New Amsterdam, en sjukhusserie. Men den är ju så här, det är ju mer en serie som är så här, när du har någonting att kolla på bara när man äter någonting. Ja. Den är ju samma slökollar typ. Slökollar. Ja. Det är samma som Suits. Mm. Det är så här, varje avsnitt är likadan ut. På, men, det är något problem som de ska lösa det, bakom är det någon jävla kärleksdrama eller fan det är. Black Mirror däremot. Den är nice. Men det är ingen röd tråd. Nej, därför att det är som en film, små filmer. Det är därför jag tycker den är bra. Har ni någon film eller serietips kan ni fan skriva det. Jag behöver lite. Jag längtar till 2024. Okay. Då kommer alla bra filmer. 2023 nu så kommer det inte något. Jag vet inte, ingenting som släpps nu det senaste halvåret. Jag hade för mig att 2023 var verkligen så här filmår. Ska jag komma Spindelmannen och grejer? Är det så? Ja, The Meg kommer 2. Ja, den tänker jag inte kolla på. Fast and Furious X kommer nu. Nej, för fan, åt helvete. Aldrig i mitt liv att jag kollar på den. Family first. Det är kan lika gärna kolla på en dokumentär om rymden. Ja, eller kolla på Marvel. Ja. Det räcker ju. Ja. Men alltså, de har ju gjort Dominic Toretto till någon jävla superhjälte. Ja, jag vet inte vad det är. Flyger i rymden. Och nu är Aquaman med också. Ja, okej.
Kung. Han Jason Momoa. Kung. Ja, kommer säkert komma den med en jävla triud. Ja, oh, herregud. Men lyssna på 2024 har vi lite bra filmer. Okej. Okay. Avatar 3. Mm, just det. Den längtar jag verkligen till. För jag har hört att Avatar 3 och Avatar 4 är bättre än 1 och 2. Men 2 var bra. 2 var jättebra. Så att 1 är oslagbar då. Ja, men det är faktiskt... Har du kollat på Avatar? Ja, för fan. Ja, för fan. Ja, för fan. Snyggt. Galna filmer eller? Ja. Ja. Men Way of the Water var bra. Här har vi faktiskt en film som du kommer gilla. Vem då? Draktorna. Gladiator 2 kommer ut. Va? 2024. Skojar, får se. Var det inte jättelänge sedan den första gången? 2001. Ja. Eller Gladiator 2 kanske lite senare. Kommer komma ut. Alltså Gladiator, första Gladiator, det är en av de absolut bästa filmerna som gjorts. Jag vet att du tyckte. Alltså den är så jävla bra. Och musiken. Och musiken är magisk. Jag får stå för det. Det har en simmer va? Det är det va? Jag tror fan det. Mm, jag tror det. Ja, en av dem. Han har inte gjort alla tror jag. Sen har vi faktiskt en ny... Planet of the Apes kommer ut. Åh, jävlar. Där har vi också en bra film. Sen så har vi faktiskt en Godzilla mot King Kong igen. Ja, den är lite överdriven. Lite överdriven kanske. Jag kan inte kolla på King Kong och Godzilla, men det, jag tycker det är så larvigt. Fast jag kollar ju ändå, även om det är dåligt så kollar jag ändå. Jag tyckte bara att den var bra. Men den var hyfsad. Kong var bra. Men sen första original King Kong. Ja, det är ju legit. Där har vi ju, det är en bra sen film. Sen här då? Värre. Ja, men jag vet inte vad de gör i filmindustrin längre. Jag vet inte. Deadpool 3. Den har vi någonting som Ryan Reynolds. Han är så jävla duktig alltså. Ja, det är han. Han är snygg. Han är snygg. Och sen så har vi... Va? Transformers kommer i år. Om inte den redan har släppts. Jag såg klart. Ja, nya Transformers med apor och grejer. Vad är det här för någonting då? Robotapor. Jag har sett den. Eller jag har sett trailern. Sen kommer en animerad Lord of the Rings. Animerad? Vad fan är det? Mm-hmm. Det står det. Lord of the Rings, The War. Det är anime. The War of the... Det står The Lord of the Rings. Är det hentai? Ja, hentai. Porr är det. Som man kan se på porna bara. Jaha. Nej, men det är lite jävla... Det är lite filmer som... Lord of the Deep Ring. Just den här kommer ut också. Mufasa kommer ut. Vad fan är det? The Lion King. Jag satt och kollade på Lejonkungen hemma. Nej, vad sjukt. Jag satt och kollade på första riktiga, alltså, jag har inte sett den förut. Den var skitbra. Men jag satt och kollade på Lejonkungen 1, 2 och 3 på resan när vi satt i bilen. Jävla bra filmer där alltså. Mufasa, han är snygg. Och sen avslutar vi med en Kung Fu Panda 4. Vad? Jävlar. Nej. Kommer en till kung? Vad fan ska hända då? Kung Fu Panda 4, baby. Åh, fy fan. Och sen avslutar vi faktiskt med en ny Captain America. Ja, det kommer handla om när han åker tillbaka och men ska lämna alltså, stenarna. Du hör ni att 2024 är maxade med filmer alltså. Ja, så men det är ska Kung Fu Panda. Den kommer du fram emot. Du hade Kung Fu Panda maraton. Ja, det hade vi en gång. Jag hade inte sett ordentligt Kung Fu Panda. Nej. Så jag såg och bara, det här är ju världens bästa. Alltså, det är ju skitbra. Ja, jag älskar det alltså. Jag kommer ihåg när jag var liten första gången jag skulle kolla på Kung Fu Panda 2. Då var vi med fritidsgården. Och de hade så här fixat biobiljetter till alla. Man hade så här anmälde sig för 20 spänn typ. Fick som biobiljetter och man fick en donkenburre liksom. Då kollade vi på Kung Fu Panda 2 på bio. 3D. Ja. Det var så fan jävla fett. Alltså. Ja, det var... Det är sjukt att man följt så här många filmer så länge. Typ som Avatar. Det fan var det? 2007. 2007, ja. Och nu ska vi sitta på och kolla på Avatar 3 när vi är så här gamla. Det känns som det inte kommer några nystarter. Jag vill ha något nytt. Det kommer bara uppföljningar på de vi har sett. Men jag vill ha en nystart. En ny. Deadpool är ju ganska nytt. Nej. Ja, jo. Är det inte det? Nej, det är det fan inte. Ja, lite tidigare tror jag. Alltså. Ja, skitsamma. Men alltså, som dragtränaren. Jag vill ha en dragtränare 4. Ja, för fan. Jag tror det kommer alltså. Nej, men nej, just de sa att de inte skulle göra, ja. Just det. Eller mer Harry Potter. De kanske bara, ska jag bara. Men, det ska ju komma en till Harry Potter-film. Har jag hört rumors. Alltså. Ja, ja, just det. Det pratar vi om, ja. Ja, med J.K. Rowling som faktiskt är med som producent. Ja, just det. Och det ska vara några samma skådespelare, va? Mm, men Daniel Radcliffe har inte jobbat med henne längre. Nej. Efter den där grejen som det var. Det var en HBQ-grej som var... Hon, jag vet inte fan. Nej. Not. Men Fille, hallå. Du har ju fyllt 20. Mm. Vi ska ut och käka lite nu. Fan mysigt alltså. Men, vi har bokat bord. Ja, vi har bokat bord, då har vi. Fan maxat men, alltså. Men vi måste tyvärr säga en sak. Tyvärr? Ska vi säga det?
vi måste. Det är väl klart ni måste säga, eller va? Ja, det, vi tänkte boka på restaurang då. Men det blev inget. Vi tänkte gå till Butlers. Ja, men de ville ju ha 400 kronor per rätt. Det vart inget. Så vi bokar Kimsta pizza. Nej. Så vi ska, jo, så vi drar och käka där nu. Nej. Vi ska gå och äta plankstift. För här på pizzerian kostar det bara 99. Så då kan jag bjuda en. Ja. Det är tre plankor, ja, för en på Butler. Exakt. Jag blev bjuden på födelsedagsmiddag. Födelsedagsmiddag. Vad sa du? Födelsedagsmiddag. Va? Om jag blev bjuden på middag på min födelsedag. Födelsedagsmiddag. Ja, det vart det ju. Ja, det vart jag. Nu vart det typ på vila. Då vart det 460 spänn. Ja, det för mig. Jag pejar inte. Nej. De pejar för mig. Vi ska ju peja här också. Men här blir bara 40 kronor var för mig. Så inte bara ta Donken Drive. Ja, det är lätt faktiskt. Nej. Nej. Det blir ingen mer Donken efter resan, kan nej, jag säga. Fan. Nej, usch. Fast det var godaste Donken jag ätit någonsin. I Tyskland. Nej, för fan. I Los Barcelona. Hermanos på fyllan. Ja, helvete. Jävla, vilken saftig triple cheese. Juicy. Ja, Wershko. Ja, tack så fan för att ni har lyssnat. Tack så kollat. Fan för att ha lyssnat. Ja, jävligt tack. Kul att podda. Om de har lyssnat, kan ni titta på YouTube på konstiga podden. Och eller tvärtom. Ja. Exakt. Har ni tittat, gå in på Spotify, prenumerera på alla jävla sätt ni kan. Mm. Följ oss på sociala medier så får ni uppdateringar när det kommer och inte. Gilla och kommentera om ni har något förslag på vad vi kan prata om. Riktigt lugnt nu. Så får vi vara bra. Så får ni höras. Ja, ha det så jävla bra. Puss och hej. Hej.